Uitare en esta. Då har vi SMK och M för linjen. Skriv sedan linjens ekvation som Y är lika med KX plus M. Så har vi A där. Så har vi att M hittar vi hela tiden i axeln. Så vårt M är 1 där. K kan vi, det finns två sätt att göra. Vi kan göra en triangel så här. Så 1 där, 1, 2, 3. Så har vi K är 3 genom 1. Så har vi 3. Eller väljer ni två punkter. Den här punkten är 1 och 4. Och den här punkten är 0 och 1. Och då kan vi lösa det genom att 4 minus 1 genom 1 minus 0. Då har vi 3 genom 1 och det är 3. Nu är vi redo. Då har vi 3x och därmed 1. För b så har vi b där. Så har vi m är ju i den som vi ser i axeln. Så har vi negativ 1 där. Då har vi k. Vi kan ta den här som är 2, 3. Och den här är 0 och negativ 1. Så har vi 3 minus negativ 1 genom 2 minus 0. Så har vi 4 genom 2. Då har vi 2. Så k är 2. Vi ska titta om det är sant. Ett steg till höger och sen två steg uppåt. Så har vi 2 genom 1. Så är det 2. Så har vi y är lika med 2x minus 1.